fikat då? Hur vi ska få plats med fika? Ja, det är frågan. Men vi får ta det i en påse. Lite diskmedel, lite plastpåsar, våra kaffegrejer, en diskhandduk, lite skärbräda, muggar, lite skärbräda, behöver kanske inte vara rätt med skärbräda. Att dricka är lite ljus, det behöver vi inte heller nu. Ja, sen har vi då inne till Cinderella-toaletten och sen våra tecken och kuddar har vi här i. Vi kan avslöja att vi ska åka tåg med VR. Aldrig gjort förut. Vilken vagn? Ja, det framgår inte här tycker jag. Har vi ingen platsbokning? Ute ser vi naturen. Nej men slut. Vart är vi på väg? Vi kan ge en ledtråd. Vi åker norrut. Nu tog vi bytt tåg. Vi bytte tåg till SJ. Vi har åkt med VR och nu åker vi SJ. Frågan är vart vi ska. Det är så osäkert allting. Allt är så osäkert. Alltså. This morning has so clear a light as any to see the horizon and the far. Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face. Okej. Vi köra. Har vi allt? Om jag ska köra? Ska vi köra? Ja, vi kör. Ja, soppåsen har fått en annan plats nu. Ja. Ja, så jag har själv som har satt den där. Okej. Kan jag bara säga att frysen går igång och så där då? Ja, men då är vi i vår nya husbil. Fantastiskt. Ser ni någon skillnad? Sicken bil. Känns den igen alltså? Okej. Ja. Det är våran gamla husbil. Vi är i Uppsala och hämtar hem våran bil för att... Vi vill ha den igen. Den har varit borta i 2 månader nu. Här uppe. Och vi har varit runt och kikat på andra. Och vi hade funderingar på att köpa en mindre. Och vi tittar på andra modeller och grejer. Men kom fram till faktiskt efter... Har provat sängar, längden på sängar, höjd på tak, kvalitet på bilen.
Allt möjligt. Och sen har vi liksom bara kommit fram till att nej, vi vill inte ha någon annan än våran bil. Så nu ska vi rulla hemåt och vi ska ha en god helg här innan vi kommer hem. Det är därför jag har rullat med oss så mycket grejer på tåget som vi visade. Men det känns jättebra, det känns kul. Så vi ska ge oss iväg nu ner mot första stopp blir Västerås. Sen ska vi ner mot Lyrstad och kanske, det finns några ställen vi ska titta lite. Ja. Så det blir en liten tripp av detta också. Så följ med oss på detta. Och sen avslutar vi med att köra in i vårt garage förhoppningsvis då. Det blir härligt. Vi har med oss nycklarna. Alltså där vi bor, det går inte ens komma upp och backa ner. Så att det är jätteskönt att bara backa ner. Men då får vi gå hem. Nej, men vad har vi bilen? Ja, men vi hämtar den igen. Just det, bilen är på stationen. Ja, det hämtar vi innan. Så nu tackar vi Evig Fritid Uppsala för den här gången. Och vi rullar vidare mot nya spännande äventyr. Underbart att vara igång igen. Då rullar vi på här. Det är riktigt gott väder just nu. Det har regnat kraftigt men nu är det väldigt fint igen plötsligt. Vi ska först via Västerås som sagt och sen har vi planer på att kika dels. Först tänkte jag ha hittat lite efter Laxå. Så finns det någon fornborg av något slag där. Eller någon ruin. Det verkar som det går att ställa sig där. Det är kanske rätt så fullt på sommaren därför det är någon badplats. Men vi ska se om det går att stå där kanske. Funkar inte det så kör vi ner mot Dyrstad tror jag det heter. Och där finns ju någon ställplats som jag tror man kan stå fritt på nu på efter säsong. Men vi behöver först fylla vatten också. Det har vi inte gjort än och frågan är vad vi gör det då. Då har jag en tanke om att Vägverket kanske har någon sån, men det kanske de inte har heller. Men rastplats efter Västerås. Vi får be Julia slänga ut en slang genom fönstret annars. Okej, det fanns ingen vattenpåfyllning där. Det här känns som att det här blir vår stora grej här nu, att vi får leta efter vatten. Precis. Det var så bra utanför Kalmar. Där kan man både fylla på gasol och fylla på vatten och tömma och allting liksom. Ja, man kan ju bara kolla i städplatsappen. Har du gjort det till exempel? Nej, det har jag inte gjort. Då ska vi se. Hjälper du till här så kan du koppla den slangen. Om du vill. Okej, nu har vi hittat. Nu är vi på en mack här då. Perfekt. Då har vi stannat till ICA Maxi i Örebro. Vi har fyllt på vatten borta vid
macken och sen har vi varit inne och handlat lite för ikväll. Typ bröd, ägg och lite sånt. Nu har vi ställt in ram. Ja. Vi ska ställa in den, men det är Ramundeboda klosterruin. Jag köpte en mer för 5 kronor. Skaka den först då. Nej. Kör du mer apelsin? Ja, det fanns bara en för 5. Okay. En annan köpte ju då julmust. Det börjar kännas väldigt vant igen. Att få åka i sin lilla husbil. Eller stora husbil. Det känns så otroligt härligt. Klockan är 6 och det är becksvart ute. Ramundeboda. Slag, Perstorp ska vi inte till. Den översta då? Ja, Sockenstugan heter den tror jag. Den som är där. Sockenstugan. Sockenstugan. Finnröja, Laxå, precis. Okej. Kör vi det? Jag beräknar rutten. Ja, men då kör vi in här mot klosterruinen då. Jag kommer inte ihåg vad det hette. Det är den vanliga, gamla vanliga. Det är liksom. alltid problem att veta vad det heter. Bårasjön heter det i alla fall sjön. Ja, sjön heter det. Men det heter klosterruinen, heter det något annat. Sväng nu skarpt åt vänster in på gatan för målet. Därefter är du framme vid ditt mål. Här har vi en parkeringsskylt i alla fall. Ja. Men det verkar vara någon slags... Det stod i alla fall ingen parkeringsförbud. Men här är inga problem. Nej, det kan jag inte ha. Vad är det för något? Det där ser ut att vara toalett. Ja, det är någon sån här stuga. Här är handikappplats. Så där kan vi inte stå. Nej. Vad är det här för någonting egentligen? Klosterruinen, men det är någon sån här, på sommaren är ju någonting här. Men det är ingenting öppet nu? Nej. Vi får ställa oss lite längre däråt då. Ja. Eller ska vi ställa du kan oss... backa lite grann själv va? Utan att jag går ut. Nej, men ska vi ställa oss liksom... Ställa oss längs så, med här. Eller? Ja, men det är väl bra. Man kan ställa längs så. Det blir alltid spännande sen på dagen när man tittar upp och... Här kan vi ställa bort en bit här. Fast nu har du liksom lite grenar där, men det går ju att ställa sig där, lite längre fram. Precis. Kan vi inte störa någon. Och här står det ju parkering så att vi är lite långa och står på tvären, det är väl ingen som protesterar på Nej. det. Vad är med dem nu då? På med lite te, lite kvällsmacka. Sen, vi har ju varit uppe så tidigt. Vi var uppe vid 4:30. Nu kommer det flimra lite grann då, eftersom det är så låg dimring. Så skönt och mysigt att få göra ordning lite grann här inne. Vi har ju typ en mugg var, vi har en tallrik var, vi har en gaffel och en kniv. Och nej, vi har lite mer bestick faktiskt. Och handdukar, lakan, kuddar och sånt har vi med oss. Det är egentligen det enda. Det vi ska göra nu är att vi ska ta fram lite te och macka och sen så ska vi faktiskt gå och lägga oss för att vi behöver lite extra. Så ses vi imorgon bitti, för då tänkte vi att vi skulle ta och promenera lite grann här runt Bårasjön var det, eller hur? Ja. Bårasjön. Men framförallt ska vi kolla på den här klosterruinen som du kan berätta vad den heter. Kan du säga till lyssnarna? R någonting heter den. Ram. Ja. Kommer snart. God morgon. Då var det frukost. God morgon på er. Vi har sovit någonstans utanför Laxå. Och det var tyst och lugnt
Förutom att det blåste en del i natt så jag hade lite svårt att sova ett tag. Men väldigt gött att vara tillbaka i bilen. De här goda sängarna alltså, som vi verkligen älskar. Så skönt alltså. Nu ska vi käka lite frukost och sen ska vi gå ut och kika på den här fornborgen som finns här. Eller fornruin är det nog. Det är nog inte så mycket hela väggar kvar tror jag. Men... Jag tror jag ska kamma håret också. Och så ska vi kika hur omgivningen ser ut. Jag tror det är väldigt fint ställe. Det finns badplats och sånt där. Sommaren är nog väldigt fint. Men vi tar en kik på det så följ med ut så kikar vi vad vi hittar för ruiner här ute. Jag måste också tillägga, jag kan knappt prata. Det finns ingenstans, jag lovar, det finns ingenstans som jag sover så bra som jag gör i den här husbilen. Så att man är så lycklig varje morgon när man vaknar och bara känner att Sömnterapi. Ja, det är det verkligen. Ja, nu käkar vi. Så, går vi ut då. Nu ska vi gå och titta på klosterruinen här då. Namnet är extremt svårt att komma ihåg. Ramsundeboda. Jag måste kolla igen vad det heter. Jag lovar, du kollade precis nu innan vi gick ut. Jag kollar igen. Den här sjön heter i alla fall... Ramunderboda. Ramunderboda klosterruin. Vad heter sjön? Borasjön. Ja. Åh, vilken härlig dag. Är den, vad är det för datum idag? Det är den 17, va? 17 idag. 17 november. Här har vi Borasjön. Bergslagsleden kan man gå runt här också. Just det. Ramund. Man kanske uttalar på ett annat sätt också. Vem vet, vi kommer säkert få... Eller ja, det är ingen som kan svara på det. Hur man uttalar. Här var tydligen då, det har varit en rastplats här i över 1000 år. Det är ganska historiskt får man säga. 1000 år, okej. Över 1000 ja, år. Och det var också sån här, när de gamla kungarna, Eriksgatan gick förbi här. Okej. Just det. Rastplats, under 1000 år har det varit rastplats. Ja. Och det fanns ett gästgiveri här fram till 1862. Men då kom järnvägen genom Tiveden. Det var ju rastplats här för det var Tivedenskogarna. Det behövde man någonstans när man passerade dem. Stannar man här och rastade. Det är väldigt fint vid sjön här. Kolla. Otroligt fint. Vad är det här inne då tror du? Tänker jag är det på. någon typ av... Var det någon café? Ja, Sommarcafé? det är väl det som är kanske det gamla gästgiveriet. Det är en väldigt gammal byggnad alltså. Vi blir lite inspirerade av tv-programmet Allt för Sverige. Jag vet inte om ni har sett det någon gång. Men det är ju så roligt att titta på. Dels är det roligt för att det är amerikaner som är i Sverige. Det är kul. Sen är det ju så... Alltså det är känslosamt och det är fint på något vis. De är här för att lära känna sina rötter. Det är alltså deras farfäder som har flyttat från Sverige på den tiden. Och så är det här deras avlägsna släktingar. Och det är ju, alltså vi kan ju sitta och gråta när vi tittar på det programmet. Men det är lite intressant med den här historien också. Vi går upp och kika, vi går in. Ja. Helgmålsringning. Klockan 18 varje lördag. På 1 maj till 28 augusti. Helgmålsringning. Kanske ska vi gå ner och kika på den där först? Ja, det gör vi. Skulle vi gått längs När vi kan gå här. på den gången där? Vi går tillbaka här. Man kan gå här. Så är det här också. Här också. Kolla. Ja, okej. Då vänder vi.
här som man undrar vad det var då. Det var en kalk- och tegelugn. Kalk- och tegelugn. Keramik alltså. Keramikugn. Badplats. Prova. Det kan man kanske ut virke här på sommaren, så får man prova själv och bygga. Jaha, just det. Ja, här kan du, Här man får prova. här kan du prova. Timra ditt eget hus. Coolt. På tal om att flytta stenar ifrån gårdagens program Allt för Sverige. Ja, precis. Har ni inte sett det så behöver ni se det. Det är så bra. Det går Munkastigen eller? Ja. Jaha. Ja, man kan gå upp där också. Här kan man gå en stig, den är 3 kilometer. Ja, det var fint att gå här också, men hinner inte idag riktigt. Det är nog lite- Bådasjöns rastplats. Det ser lite blött ut också. Inte rätt skor. Vi får gå upp till... vi får gå upp här. Gå in.
där tror jag. Vad säger du? Ska vi gå in där borta först? Ja, ska se. Här kommer man till graven. Vi kan nog gå in där. Inte så gamla gravplatser ändå. Det finns några ganska nya gravplatser. 2013 till exempel. Ja. Det är inte bara gamla. Ser du taket här? Den här trä... Ja. Liksom fjällpanel eller vad heter det här? Ja. Kolla in lite här. Kolla. Nice. Okej. Det är en blå himmel. Vilket väder vi fick här. Vägen går ju ganska nära bakom här. Ja. Alltså jag tycker inte vi märkte av det så mycket när vi sov. Alltså i natt. Nej, vägen Där stöds står man ju inte vi. av. Det var att det blåste så. Men här borta har vi husbilen, ja. Ser ni? Den var fin. Den känns lite ny för oss ändå. Fast vi har varit borta ifrån den i drygt 2 månader, lite drygt. Så där står våran bil och här nere ser ni finns lite parkering framför stugorna här. Det finns även toaletter och så på sommaren. Det är nog stängt nu men... Och så finns det lite badplats nedanför här. Det är ett väldigt trevligt ställe och lätt att svänga av om man kommer på E20 här ute. Ska vi se om vi kan komma ner till vår bil igen. Det är inte en jättestor kyrkogård eller gravplats. Ja. Ingen jättestor gravplats. Nej. Här ser ni en överblick över hela stället här. Nära sjön här. Ska vi åka vidare kanske? Ja. Mm. Vart ska vi nu då? Ja, det minns jag inte. Nu har vi tänkt åka till Lyrestad. Lyrestad ska Ja. vi till. Det finns en ställplats precis vid kanalen där som ingen service nu på vintern. Men man får stå där. När vi såg på Reiselindas film fick vi inspiration så vi ska testa den. Det var väldigt blåsigt när de var där. Och jag kan nog säga att det kommer nog vara väldigt blåsigt idag med när vi är där. Men vi provar det. Vi ska redigera lite film och grejer. Så den här kommer ut ikväll. Anna-Karin ska redigera, jag ska fixa lite annat. Så det spelar inte så stor roll om det är blåsigt. Vi tar väl någon liten promenad där också och kollar in. Och sen sitter vi och myser lite i bilen. Brassar på lite värme. Så skönt. Så mysigt. Så glada över att vi har tillbaks vår bil. Det är faktiskt... Ni kanske tycker att vi är konstiga som... Så vi kan... Konstiga som... Ja, jag börjar prata men okej. Okay. Nej, men ni kanske tycker vi är konstiga som hämtar hem den. Men som vi sa tidigare, faktum är att vi är så nöjda med den så att vi vill ha kvar den helt enkelt. Vi har kvar den. Och så stor är den inte. Om man tittar på den nu. Kolla på den nu. Så fruktansvärt stor är den inte.
Den har ju liksom det vi vill ha. Vi vill ha det gött. Vi vill inte sitta med böjt huvud eller sova som en ostbåge för att man inte får plats i en säng. Eller... Det är klart att det är härligt och skönt att komma fram på små platser. Och en dag kanske vi har en mindre husbil, men just nu så känner vi bara nej. Nu har vi löst det med garage. Nu kör vi med våran bil. Så, ses i nästa film. Då säger vi hej. Hej då. Den här gången. Hej, hej. Hej. Hej, hej.